du har sagt kloka ord. Ja, det. Du har sagt så här, fysisk aktivitet är som en pensionsförsäkring. Ja. Utveckla det. Ja, men just det här, framförallt när vi blir äldre så tappar vi muskelmassa. Och om man då tränar sina muskler, då bygger man ju upp muskelmassa. Så jag brukar säga när jag går till gymmet att nu ska jag gå pensionsspara lite grann. Så att man har ett bra muskelkapital att ta av. För det är ju så att man tappar muskler med åldern om man nu inte gör något åt det. Nej, just det. Så styrketräning är speciellt viktigt. Alltså man pratar vilken ålder typ börjar det sjunka? Ja, alltså alldeles för tidigt. Är det så tragiskt? Ja, det, och med medelåldern brukar man börja märka det. Och sen går det ju fortare och fortare. Så mellan man med 50 och 80 år brukar man säga att man tappar ungefär 30% av sin muskelmassa om man inte gör något åt det. Så att då gäller det att hålla igång. Hålla igång. Det är extra viktigt. Jag bad dig att vi skulle träna rent fysiskt i studion. Men jag bad dig att du skulle liksom sätta upp fyra riktlinjer, vad som är viktigast. Nu tar vi styrkan direkt tycker jag. Och sen så är det ju också rörlighet. Det har du kanske känt att med åldern så blir man ju också stelare. Lite stelare. Ja. Och balans, väldigt viktigt. Helst när man passerar 65. Och så hållningen, det är väldigt många som sitter och jobbar hemma och sitter så här hela dagarna och kanske börjar märka att det här med hållningen, ja, det måste vi göra. Fast, alltså, det där fattar man ju att man tränar och det fattar man att man tränar det. Men det där, hur tränar man det? Ja, alltså framförallt så att röra sig mycket och träna allmänt så är bra för hållningen att undvika att sitta still. Men också träna upp baksidan av kroppen och så sträcka ut framsidan av kroppen. Vi ska ju komma till hållning sen. Ja. Men vi ska börja med styrka och då tänkte jag sådär att nu, vi tar en liten styrkeövning här och nu. Ja. Det är det du är bäst på. Absolut. Kom igen. Och det absolut enklaste, det är ju, det tycker jag ni där hemma också ska se till att göra, det är att ställa er upp helt enkelt. Så ställa sig upp och så sätter man sig ner. Och så ställer man sig upp igen. Det ska man inte göra då? Då kan man göra så här, om man behöver så tar man hjälp. Ja. Behöver man inte det, man är pigg och alert som du, då kan man hålla händerna här framför. Och känner man så här att nej, men det här är alldeles för lätt, jag ser ju hur lätt det går för dig, då kan du prova att sätta på ett ben så du har ett ben när du sätter dig. Du var lite kaxig innan, tyckte jag, så jag tänkte jag ska testa. Ja. Och så får du ta båda benen upp om du vill. Nej, nej det gick inte. Ja, men så, då kan man ta lite stöd. Bra! Eller hur? Yes. Så att, då går det ganska lätt att variera. Så kan man hitta vad som är lagom för sig. Och bara ställa sig upp ger jättemycket bra styrka för ben och för rumpa. Och du kan ju liksom inte skylla från att du inte kan göra det, för du kan göra det hemma i din skor. Eller hur? Medan man tittar på Bingolotto. Medan man tittar på Bingolotto. Ja.